av Ratios trägna, nästan helt egna doktorander, Anders Gustafsson, som ska presentera sin avhandling. Och han kommer också ge lite bakgrund på det stora fleråriga projektet som han har gjort sin avhandling inom. Börja. Tack så mycket. En på? Ja. Så. Ja. Okej. Okay. Ja, där. Stort tack Carl och varmt välkomna hit. Jättekul att så många kunde komma. Jag vet att det är andra seminarium nu i Stockholm och det är valkaos att följa och allt möjligt. Men nu ska vi prata näringspolitik. Ratio har under 4 år haft ett ganska stort projekt som heter Financing of Innovation, där vi har tittat på väldigt många olika aspekter utav företagsfinansiering. Det här drog igång 2013. Jag anställdes 2014 i detta. Och det är nu avslutat och klart. Huvudfinansiären var Vinnova. Och det fanns en del andra deltagare. Totalt så kommer komma en slutskrift av det här fältet snart. Men vi har hittills 49 publicerade vetenskapliga papers. Vilket är, för de som inte är i akademin, så är det alltså väldigt, väldigt, väldigt mycket. Så vi är väldigt nöjda över detta. Vi tittade på 5 olika forskningsfält. Finansiering av nya företag och snabbväxande företag i särskilt. Finansiering av omstörtande innovationer. Var uppkommer de och hur finansieras de? Legala aspekter på innovationsfinansiering som patenträtt till exempel. Det som ni ser rött där, offentligt stöd och innovationer. Det är det som jag har hållit på med. Och även corporate governance, alltså företagsstyrning och innovationer. Hur påverkas det om det är familjeföretag eller om det är mer kommersiellt drivna bolag? Så nu ringar vi in det från offentligt stöd till varför aktiv näringspolitik. Aktiv näringspolitik innebär att staten eller liksom offentliga aktörer går direkt in med kapital i företag. När vi pratar näringspolitik kan man egentligen liksom sträcka iväg det till all form av politik. Företag påverkas av tillgång till infrastruktur, av tillgången till utbildad personal, av lag och ordning. Så det finns nästan liksom inget politiskt fält som inte påverkar företagare och företagande. Så brett ska vi inte ha det här idag. Vi ska inte prata lag och ordning, vi ska inte prata utbildning av forskare och så vidare. Det är jätteviktigt, utan det är mest bara att det liksom finns begränsat med tid då. Och att skriva en avhandling är liksom att borra ner sig i ett väldigt, väldigt, väldigt litet smalt fält. Så vad menar vi med aktiv näringspolitik? Vi menar liksom att stat och i viss mån då kommun, region, aktivt går in med pengar i privata företag för att stimulera dessa företag, för att se till att de växer. Och varför gör vi detta? Ja, kapitalmarknaderna ska ju egentligen sköta det här. Poängen med kapitalmarknader är att ge pengar till de som har kloka projekt och möjlighet att investera dessa pengar från personer som har ett överskott av kapital, sparare, företag som behöver liksom allokera sina vinster. Om kapitalmarknaderna var helt perfekta så skulle det inte finnas ett enda projekt som inte gav vinst, som inte fick finansiering. Det är liksom skolboksversionen av perfekta kapitalmarknader. Så är antagligen inte fallet. Det finns väldigt många skäl att tro att kapitalmarknaderna är ineffektiva. Det är väldigt svårt att allokera pengar till rätt sorts bolag. Det kräver information. Informationen är oftast asymmetrisk. Alltså entreprenören vet kanske mer om sitt projekt än vad en bank vet om det. Det är svårt att förmedla sån här kunskap. Det är jättesvårt att beskriva en företagsidé på ett bra sätt och förklara varför den här är bra. Jag är inte säker på att jag hade trott att Facebook skulle bli en framgång för 15 år sedan. Liksom. Ja, jag har en idé här. Det är ett nätverk. Man kan dela bilder på varandra. Ja, okej. Det låter ju jättedumt. Men det blir ju som sagt väldigt framgångsrikt. Så det är stor anledning att tro att de här kapitalmarknaderna inte funkar så bra. Vi har vad som nationalekonomier kallar positiva externaliteter från forskning och utveckling. Alltså en uppfinning kan oftast ge spillovers på andra branscher. Det faktum att NASA uppfann teflon är väldigt bra för stekpannebranschen och så vidare. Och det här är liksom en viktig förklaring till varför vi lägger så mycket pengar på FoU i alla OECD-länder. Vissa sektorer kan vara särskilt viktiga för en stat. Såg nu i morse att Saab skulle få en order till att leverera skolflygplan till USA för 8 miljarder dollar. Det är ganska häftigt. Just försvar är liksom en sektor som inte är riktigt marknads
fungerar inte riktigt med marknadslogik utan i andra logiker. Vi har regional utjämning. Sverige är ett långt, avlångt land. Vi har utjämning över konjunkturer. Men en sak som är liksom, när man borrar ner sig i den här litteraturen är lite grann att det finns liksom en tro på att ja, men de här problemen med ineffektiva kapitalmarknader, de kan politiker enkelt motverka. Liksom att genom att politiken liksom stoppar in pengar i företag som inte får kapital så kan vi lösa de här problemen. Och jag skulle vilja problematisera det antagandet lite grann här framöver. Lite så här lite självskryt, men det får ni ursäkta. Så jag har disputerade i fredags förra veckan på JIBS, Jönköping International Business School. Och det har varit ett väldigt givande samarbete mellan JIBS och Ratio. Så jag har varit anställd av Ratio, men varit på JIBS. Nu för tiden så skriver man inte längre en enda sammanhållen bok, så som man gjorde på 60-talet. Nu skriver man 4 självständiga papers på engelska som man skickar till vetenskapliga journaler och hoppas på att de blir publicerade. Och jag har då framförallt tittat just på de här programmen och åtgärderna som syftar till att förbättra ineffektiva kapitalmarknader. Och då tittar jag på både företagsstöd som kommer från Vinnova och Tillväxtverket och Energimyndigheten. Och även då lån som kommer från Almi. Jag kommer gå in mer på det strax. Och sen tittar jag även vidare på vilka incitament har företag att söka sådana här företagsstöd. Det är ju ett aktivt beslut av ett företag att liksom skicka in en sån här ansökan. Det beslutet måste vi ju förstå. Vilka incitament är det som gör att man gör den här ansökan? Och slutligen tittar jag även del på politikers incitament att införa sådana här åtgärder. Vad är det som driver politiken? Om vi nu har en kanske lite mer krass syn på att politiker inte bara gör saker för allmänns bästa utan även har finns en logik inom politiken. Backa tillbaka det här med imperfekta kapitalmarknader, det här asymmetriska information. Alltså att informationen inte är likadan med båda aktörerna. Det är mycket möjligt att en entreprenör vet mer än en finansiär. De vet att det här projektet är bra, de vet att den här produkten kommer att sälja. Det är svårt att förmedla det till en finansiär. Det kan. Dessutom, för att göra det ännu mer komplicerat, vara tvärtom. Entreprenörer har oftast väldigt gott självförtroende. Det är någonting positivt. Om alla människor var fega så skulle vi inte starta sådana nya bolag. Men det kan också vara att man tror för mycket på sin produkt. Det finns en funktion bland banker att faktiskt säga nej till projekt som inte kommer löna sig. Eller kreditgivare. Att det här är faktiskt ingen bra idé. Det är ju väldigt svårt att veta. Liksom, vem är det som har rätt? Och på förhand kan ju vara omöjligt att säga. Moral hazard. Moralisk risk brukar man väl översätta det till svenska ibland. Det är mycket möjligt att ett företag eller en entreprenör som har fått finansiering för att utveckla en produkt inte använder pengarna till dem utan till det utan till något annat. Och som de här positiva externaliteterna. Vi vet att små och växande företag är oerhört viktigt för ekonomin. Det är där varje 4 av 5 nya jobb skapas, citerar företagarna. Det är mycket möjligt att vi har för få företag jämfört med vad som är samhällsekonomiskt optimalt. Och framförallt då när det gäller forskning och utveckling så finns det goda skäl att tro att det vore bra med ännu mer. Då går vi rast vidare till de här selektiva stöden som är en ganska omfattande verksamhet. Men faktiskt har vi inte riktigt så bra koll på hur stor den här verksamheten är. Tillväxtanalys som är den myndighet på näringsdepartementet som utvärderar stöd och effektivitet gjorde en studie utav 2011 års stöd. Och det var inte så enkelt att liksom sammanfatta det här. Det var en anställd där som mer eller mindre handräknade saker och ting genom olika budgetar och budgetpropositionen. Det är ungefär 27 miljarder vi pratar om. Då exkluderar vi jordbruksstödet som är en separat budgetpost. Vi exkluderar vissa EU-stöd och en del små stöd till exempel från kommun och landsting. 27 miljarder, är det mycket eller lite? Det är halva försvarsbudgeten ungefär. Det är en Öresundsbro. Så att det är ju inte den största budgetposten, men det är inte småsummor. Vi vet inte exakt hur mycket som spenderas på de här selektiva stöden. De är väldigt fragmenterade. De ges ut av ett stort antal myndigheter och även regionalt och även av EU. Bland de större aktörerna som finns Vinnova, som ger framförallt till forskning och utveckling, till Energimyndigheten som ger till energisatsningar, energieffektiviseringar,
forskning på energisektorn. Tillväxtverket som i stor utsträckning hanterar EU-stöden och även regionalt utformade stöd. Vi har en statlig bank på företagssidan som är Almi AB. Helägd utav, staten äger majoriteten och sen ägs delar utav regioner. De har 40 kontor över hela Sverige. De täcker alltså verkligen Ystad till Haparanda. De ger banklån dels, och det är det absolut vanligaste, är att man har ett kommersiellt banklån, så man har kanske ett banklån från Swedbank på 50% och sen har man 50% från Almi då. Och det är liksom, tanken är att liksom ge den här sista biten som saknas. De tar högre ränta än kommersiella banker för att kompensera för att de tar högre risk. Men de tar också mindre säkerhet. Så det kan ju vara så att man har ett lån där man har, låt säga, 500 000 kronor. Där har man panten till Swedbank eller den kommersiella banken. Och så har man 500 000 utan pant till Almi. Almis lån och låneverksamheten finansierar sig själv. De rullar ungefär lika mycket ränta som de har i kreditförluster. Men staten står för driftkostnaden, alltså kontoren och de anställda. När vi ska utvärdera såna här saker så hamnar vi liksom anledningen till att det här är så svårt, det är för att vi har vad som kallas selektionsbias, selektionssnedvridning. De här stöden, de här åtgärderna fördelas inte slumpmässigt. Om man ska göra en jämförelse, när vi utvärderar en ny medicin så ger vi en halva gruppen av patienter den gamla medicinen och andra halva den nya, och sen jämför vi skillnaden med de här två grupperna. Och eftersom vi har slumpat ut det mellan grupperna så borde det inte finnas någon skillnad mellan grupperna. Det är det som gör liksom livet väldigt enkelt att vara läkare på sådana här sätt. För att de får fördela ut behandlingen mellan grupperna. Det tycker jag är ganska intressant att det anses lite kontroversiellt inom näringspolitiken att slumpa ut stöd och åtgärder. Men liksom, vi har inga problem med att slumpa ut cancermedicin som potentiellt kan vara ännu mer påverkande. Men det är en annan fråga. Den här snedvridningen av att det är liksom ett visst antal företag som har sökt stöd och liksom ytterligare ett antal som har fått det. Det gör att det är inte så enkelt att bara jämföra resultaten hos de företag som har fått stöd mot liksom befolkningen i allmänhet. Och det här är väldigt svårt. Och om man håller på med nationalekonomi så är liksom de senaste 30 årens forskning har väldigt mycket handlat om hur ska vi utvärdera olika åtgärder när vi har den här selektionsproblematiken. Det är lite kaxigt så kallar vissa det för den ekonometriska revolutionen. Att vi äntligen har börjat komma någonstans i närheten att förstå sig på det här. För de som är intresserade så kan jag prata jättelänge om det här. Men vad jag väldigt kort gör är att jag använder en algoritm för att välja ut företag som är så lika de bolag som har fått stöd som möjligt. Så vi har en någorlunda korrekt kontrollgrupp. Och sen tittar vi hur de beter sig före och efteråt. Då kan vi komma åt effekterna av de här stöden. Då så, lite resultat. Om vi tittar på stöd, alltså företag som har skickat in en ansökan om att få pengar som de ska göra någonting med och sen fått det från Vinnova, Energimyndigheten och Tillväxtverket, så ser vi ganska stora effekter på kort sikt. Alltså att man får pengar från Vinnova, man investerar dessa pengar. Vi ser att det är året som företaget har fått sin stöd, så sticker investeringen upp jättemycket jämfört med kontrollgruppen. På kort sikt. När vi tittar på lång sikt, alltså 3, 4, 5 år senare, jag följer de här bolagen upp till 8 år efteråt, så ser vi inga långsiktiga effekter. Det skapar liksom en kort, stark effekt, men ingen långsiktigt. Eftersom jag är från Göteborg och gillar ordvitsar så liksom kallar jag det här att det är liksom en sockerchock. Det är liksom en direkt uppgång utav både produktivitet och vinster åt bolaget, men det är inga långsiktiga effekter. Det är inga proteintillskott som bygger muskler på sikt. Utan och en anledning till att det här problemet... Det kan finnas många förklaringar till det här resultatet, men kanske ett av de viktigaste förklaringarna tror jag är den här, det är väldigt svårt att fördela de här stöden på rätt sätt. Jag ska ta en liknelse. Det här är från Napoleonkrigen. Napoleons chefsläkare kom på ett väldigt smart system på hur man ska behandla sårade på slagfältet. Så kallas triage. Det används fortfarande inom akutmedicin. Och poängen är helt enkelt att man delar in patienterna i tre grupper. De som kommer dö även om de får behandling.
De som kommer överleva även om de inte får behandling. Och de som kommer överleva ifall de får behandling. Och det är bara den gruppen man behandlar. Man kan säga exakt samma sak om företagsstöd. Alltså, vi har ju företag som kommer gå alldeles utmärkt även om de får, och även om de inte får statliga pengar. Ja, det finns ju ingen anledning att vi ger någon stöd till dem. De kommer klara sig utmärkt ändå. Sen har vi bolag som kommer gå i konkursen oavsett vad det offentliga gör. Där finns ju ingen anledning att behandla dem heller. Va? De kommer ju ändå gå skogen. Sen har vi den här gruppen av bolag som har en bra idé men inte tillräckligt bra för att få finansiering på marknaden. Och det är ju där vi ska sätta in åtgärderna. Problemet jämfört med då akutmedicintriage är att det är ganska svårt att se det här. På slagfältet så har man läkare som delar in patienterna i grupper. Finns till och med, nu för tiden så har man små glada band som man sätter på folk. Men det är väldigt svårt att göra det här på företagsnivå. Hur ska vi veta att den här idén är precis så lönsam att den kommer bära sig, men inte så lönsam att den kommer klara sig på egen hand? Det är väldigt svårt. Och vi gjorde, även när vi gjorde den här studien, så gick vi igenom de styrdokument som finns för Vinnova och Tillväxtverket och försökte se om de har de tänkt på det här problemet. Och vi hittade inte så mycket. Det kan ju vara som man tänkt på det ändå, men jag tror ändå att det krävs en väldigt genomtänkt strategi för att lösa det här problemet. Hur hittar vi rätt bolag att finansiera? Däremot går mot lån som är intressanta, därför att lån måste man ju betala tillbaks. Och Almi tar hög ränta, så det är ganska goda incitament att betala tillbaka sitt Almi-lån. Så hittar vi väldigt stora effekter på investeringar, vilket är inte så konstigt. Man får ett lån, det har man ju tagit för att köpa en maskin eller liknande. Och det ser man också jättetydligt i året som de får. Och det är ju även då ett kommersiellt lån här. Så att när man mäter effekten av Almi så mäter man ju även effekten av kommersiella bankverksamheter. Och det är kanske inte så konstigt att företag som tar ett banklån överinvesterar det. Hittar även positiva och långvariga effekter på produktivitet och omsättning. Inte enorma, det är ungefär 10% högre omsättning och 5% högre produktivitet. Men de är långvariga, de ser vi hela tiden. Vi ser inga effekter på antalet anställda. Så att de här bolagen har liksom mer fysiskt kapital, de har liksom köpt en maskin, men de har inte anställt en person till. Så det är ju mer positiva resultat, men de är inte gigantiska. Och en fråga som jag hoppas panelen kan gärna ta upp sen är ju om kredittillgång verkligen är det största problemet för svenska företag. Det har inte jag ett bra svar på, men det är en väldigt intressant fråga. Då kommer vi in liksom vidare in till liksom incitamentsstrukturen här. Att söka stöd kostar, därför att det tar tid. Och är det tid är pengar. Tid är alternativkostnad. Det man lägger på en ansökan hade man kunnat göra någonting annat med. Så om man då tänker då att det här beslutet att söka stöd är att ge upp produktion för stödsökning, då hamnar man i en diskussion om att ju lägre produktivitet ett bolag har, desto billigare är det ju att allokera en timme till att söka stöd jämfört med att producera på marknaden. Lägre alternativkostnad. Och desto mer lönar det sig. Därför att om du inte säljer någonting så är det ju väldigt bra att få liksom stöd istället. Det finns en del företag, inte jättemånga men en del. De absolut vanligaste är att företag har ett stöd som har fått de här. Men det finns en del som har 30-40 stycken under en tidsperiod. Det kan man dels ha från en myndighet, men man kan också kombinera det såklart. Man kan ha 3 stöd från Vinnova, 2 från Tillväxtverket och 1 från Energimyndigheten. Ett problem är alltså att det finns ingen samkörning av register när man betalar ut stöd. Så att när man skickar in ansökan så ska man gärna ange det om man har haft tidigare stöd, men det kan man ju glömma bort, medvetet eller omedvetet. Och när vi då tittar på vad är det som förutspår att ett företag kommer få väldigt många stöd, ja men då är det just låg produktivitet. Vi tolkar det här som att det finns liksom företag som har specialiserat sig på att söka stöd. Som sagt, i linje med ordvitshistoriken här så kallar vi dem för stödentreprenörer. Så man har liksom satt i system att söka stöd på stöd på stöd. Och för att komma då till avslutningen och den politiska dimensionen på det här. Ja, både i näringspolitiken men även i många andra politiska fält. Jag tänker framförallt på arbetsmarknadspolitik. Så har vi ett stort antal åtgärder som oftast inte är jätteeffektiva. Man kan jämföra med olika former av moderna beredskapsjobb och fas 3 och sådana här åtgärder.
De utvärderas oftast efteråt. På arbetsmarknadshållet så gör IFAU ett jättejobb med att utvärdera sådana här åtgärder. Men det är slående att det ganska ofta inte är särskilt effektiva åtgärder. Och så när man liksom, jag jobbade några år mellan min master och att jag började doktorera på Finansdepartementet. Det är väldigt svårt att lösa många samhällsproblem. Det är inte så enkelt att komma på bra och enkla lösningar som inte är jättekontroversiella eller för den delen som vi har goda skäl att tro att de funkar. Och vi vet att det finns en väldigt stor press på politiker att framstå som väldigt aktiva. Det funkar inte riktigt att säga. Liksom så här. Nu är det en väldigt gammal anekdot, men den finns att se på YouTube ifall man vill se. Och det är ju den här gamla intervjun med Tage Erlander när han får frågan vad ett ungt par ska göra som inte hittar någonstans att bo i Stockholm. Ja, ni får ju ställa er i bostadskön. Det är liksom inte ett bra svar. Det gick ju inte bra i det valet heller. Man kan inte säga liksom, jag har inget svar på den här frågan. Det är jättesvårt. Men i många fall kan det ju vara så. Det är mycket möjligt att vi inte har bra svar på många av samhällsproblemen. Men den här pressen på att leverera svar gör ju att man måste ju framstå som aktiv. Man kan inte säga att jag vet inte. Och om man då är liksom det absolut viktigaste är just att framstå som aktiv, då kan ju de här ineffektiva åtgärderna vara väldigt, väldigt politiskt effektiva. De löser ju inte samhällsproblemen, men de löser ju problemen med att jag har ett svar att leverera. Så det tror jag är en viktig aspekt att tänka när man utför sådana här åtgärder. Det kanske inte är självklart att de ska lösa problem. De kanske löser andra problem än det de säger de ska göra. Så, slutsatser som jag skulle vilja säga. De är kanske inte jättedrastiska, men jag tror ändå att det finns en poäng att diskutera vidare här. Det är ganska oklart hur effektivt den här aktiva näringspolitiken är idag. Jag hittar inga jätteeffekter, men det är svårt att utvärdera sådana här saker. Och om man vill kritisera min metod så kontrar jag då med att möjligheten till att utvärdera näringspolitiken bör förbättras. I de fallen den kan randomisera ut, alltså lotta ut. Om vi tänker sig att vi har 100 bolag som söker stöd och liksom de har uppfyllt de kraven som ska vara på de här stöden, de har liksom bra projekt, ja, men då kan vi slumpa ut bland de här 100. Så har vi 50 stycken som inte har fått och 50 som har fått. Då har vi en bra kontrollgrupp. Så här, jag tycker inte det här borde vara så kontroversiellt. Vi gör detta inom medicin varje dag. Och där pratar vi liv- och dödfrågor. Det här är ju om man får 1 miljon kronor till en investering eller inte. Det är förstås, kan ju vara jätteviktigt för den enskilda entreprenören. Men det kanske inte är som om man får en bättre eller sämre cancerbehandling. Och där har vi inga problem att göra de här åtgärderna. Jag skulle föreslå att det är en enda myndighet som sköter all utbetalning av stöd. Då kommer vi undan det här problemet med att bolag kombinerar stöd från olika myndigheter. Att vi inte har koll på hur många stöd vissa företag har. Det finns även EU-regleringar runt antalet stöd som vi idag är farligt nära att bryta. Inte medvetet, utan därför vi inte har koll på det. EU ställer krav på hur mycket stöd ett företag max kan få under ett antal år. Det vet vi inte just nu om vi bryter mot. Därför vi har inte koll på, det finns ingen som kollar upp. Det ligger hos det enskilda bolaget att själv erkänna det. Och det kan man ju mycket väl på helt goda grunder ha glömt bort vad man gjorde för 3 år sedan. Och det som jag vill skicka med till vår eminenta panel här. Som väljare, hur kan vi få våra politiker att bättre motivera nya åtgärder? Hur hamnar vi ur den här liksom loopen av att åtgärder som inte fungerar när man lanserar någonting nytt så tar man liksom inte riktigt hänsyn till att det föregående inte funkade så bra. Hur hamnar vi i en diskussion i att den här åtgärden kommer fungera bra därför att den är så himla annorlunda än den föregående? Åtminstone vi har en sån diskussion. Jag tror att som väljare och som aktiva i politiken så tror jag det här är en väldigt viktig. Jag har inget bra svar på hur vi ska åstadkomma den här förändringen. Men jag tror att det vore viktigt för framtida politiska diskussion. Det är kanske sånt vi kan ägna tid åt nu när vi inte har en regering. Så vi kan diskutera mer fundamentala frågor. Tackar för mig. Ja, tack så mycket Anders. Jag ska stanna kvar här uppe. Mm. Jag tänker att vi har allokerat lite tid för ifall det finns några frågor från publiken. Direkt till Anders på hans avhandling eller något av papperna eller sådär.
Så räck upp handen så ska ni få en mikrofon. Hej. Hallå, hallå. Jag heter Peter Jörgensen och jag har delat ut massor med pengar på 70-80-talet till företag. Men och så har jag varit med i Svenska Uppfinnarföreningen och drivit den. Min fråga är, vad har du för jämförande studier utifrån stora världen? För du kan ju inte vara, det kan ju inte vara helt unikt i världsalltet att göra den här studien. Det var den ena frågan. Den andra frågan var att du sa att det är 27 miljarder som går ut till stöd till företag på olika sätt. Men från Vinnova, Energimyndigheten och Tillväxtverket så är det väl rätt mycket dramatiskt mindre. Så att åhörarna inte tror att det är 27 miljarder från dessa tre myndigheter. Ja, svaren är ja och ja. Nej, du har helt rätt. Det är 27 miljarderna är inte just från Vinnova. Och det är klart mindre. Det är 3, 4, 5 tror jag totalt från dem. Men det säger ändå någonting om helhetssumman. Och allra mest intressant att vi har så dålig koll. När vi tittar på hela världen, ja, jag har lagt väldigt mycket tid på att titta på, nej, Sverige är inte alls unika. De här stöden finns i alla möjliga länder och väldigt mycket av det vi gör är baserat på erfarenhet från andra länder. Slutsatsen är väldigt blandade och det är också exakt samma metodproblem. Därför det är väldigt ovanligt att man fördelas ut på ett bra sätt, alltså blir det väldigt svårt att hitta bra jämförelsegrupper. Så att den bästa slutsatsen jag har hittat var en studie som gick igenom 77 olika utvärderingar från hela världen och de landar i att vi har ingen aning om det funkar eller inte. Det finns positiva exempel, det ska liksom inte stickas under stol med. Framförallt tror jag på väldigt, väldigt forskningsintensiva branscher. Jag såg en studie som hittar positiva effekter i USA på energisektorn. Där har man ju extremt höga forsknings- och utvecklingskostnader för liksom, nya solceller. Kärnkraft ska vi inte prata om. Det är svårt att starta ett nytt kärnkraftverk utan offentliga medel. Så att de internationella erfarenheterna är precis ganska likt de svenska. Vi har ganska dålig koll. Vi hittar inte jättemycket och det beror väldigt mycket på exakt hur man mäter utvärderingen. Eva Hagsten, Tillväxtverket. Hörs jag? Jo, okej. Okay. Jo, nej, men jag tänkte så här att precis som du sa, internationellt, det finns ju inte så där mycket belägg för att det har några långsiktiga eller dynamiska effekter. Och då kan man ju fråga sig, men vad är målet egentligen? Det finns ju kanske då ett officiellt mål, så kanske det inofficiella målet kanske inte är riktigt samma sak. Det kanske är bara att ge den här tillfälliga kicken. Eller det kan ju vara mycket mer ett politiskt orienterat mål som du sa. Man vill visa handlingskraft. Och om det är så, då liksom analyserar vi ju huvudsak fel målvariabel. Då kanske man istället ska se, okej, nu visar förra regeringen handlingskraft, fick de mer väljare i Norrland. Och att det är det vi borde ha tittat på då. Och då har stödet gett resultat, för det var egentligen det underliggande riktiga målet. Va? Mm. Så att om vi bara tittar på det här ekonomiska perspektivet så fångar vi inte riktigt hela bilden, även om jag som ekonom föredrar det. Jag håller helt med dig. Det som problemet med, och jag tror att du har rätt också, det finns liksom helt andra mål officiella. När man gör utvärderingar så tycker jag dock att då måste man gå faktiskt på det officiella. För om jag skulle säga att jag utvärderar det här stödet baserat på väljare i Norrland, då kommer man ju givetvis få frågan, varför har du valt det? Liksom, det är ju inte vad det står officiellt. Så du har rätt. Men när vi gör utvärderingar så måste vi faktiskt gå på vad som politikerna har sagt är det officiella målet. Sen kan det ju vara någonting helt annat som är inofficiella. Men då kanske man också ska tvinga fram att det är det som ska vara det uttalade målet. Det kanske är det som borde stå som uttalat mål. Att det här ska skapa tillfällig hjälp eller något sånt där. För det blir lite farligt om liksom folk som har som mål att utvärdera olika åtgärder, oavsett vilken bransch det gäller, börjar lägga i sina egna värderingar i alltså vad jag tycker att det är. Det ska inte vara min personlighet som bestämmer hur man utvärderar. Det ska ju vara det officiella politiska. Sen tror jag du har rätt. Men jag tycker inte att jag ska få välja det liksom, målvariabeln, utan jag ska gå på det som är den officiella. Ja. Ja, men det är fortfarande, det blir ju lite godtyckligt vad jag väljer jämfört med att jag går på det som verkligen är det officiella målet. Sen kan man ju förstås liksom spekulera i
Och det kanske vore intressant att just mäta. Det har gjorts mätningar på hur mycket väljare får man när man stoppar in pengar i olika regioner. Eva Mörk som är prefekten i Uppsala universitet liksom slog igenom med sådana mätningar. Hej, Sanna Rockström här, Tillväxtverket. Jag funderar lite på, du nämnde Almi vid några tillfällen, men enbart deras lån. De har ju också Almi Invest riskkapital sedan 10 år tillbaks. Jag funderar på om du har inkluderat det eller inte. Jag har inte gjort det, men bakom kontoret där finns en man som heter Daniel Halvarsson som har gjort det. Jag gjorde det inte för att han höll han på det. De tittade på skillnaden mellan det statliga riskkapitalet och det offentliga. Förlåt, det statliga och det privata. Och hittade det statliga riskkapitalet gör ganska bra ifrån sig. Däremot så investerar de oftare i bolag som inte går bra. Och när de upptäcker att det här bolaget inte går bra så drar de sig inte ut. Antagligen, för att det är väldigt känsligt att dra sig ur ett bolag som inte går bra. När ett riskkapitalbolag lämnar ett bolag som är på väg ner, då är det som att dra upp proppen ur badkaret. Och det är ett ganska brutalt beslut. Och det kan vara svårt för en offentlig aktör att göra den här. Så. Nu, det här bolaget går inte bra, nu ska vi dra oss ur här och rädda våra pengar och ni får konkursa. Men annars så gör det offentliga riskkapitalet ganska bra ifrån sig. Så att anledningen till att jag inte gjort det är bara för att någon annan har gjort det. Nils Karlsson Ratio. Jag tycker bara det är värt att uppmärksamma att 27 miljarder är väldigt mycket pengar. Som det finns en alternativ användning för naturligtvis. I princip kan man halvera kapitalskatterna med hjälp av den summan som då skulle kunna gynna alla företag i stort sett. Huruvida om de här pengarna leder till att ett visst parti får med fler väljare i Norrland, då vill jag säga att då har vi ett jätteproblem om det är det som är politikens uppgift. Ja. Vi tar en fråga till. Hej, Ulf Hall, KK-stiftelsen. Jätteintressant detta. Jag tänker på, för att få pengar, de här pengarna du pratar om som företagen har fått, ställer man några krav på företagen? För jag tänker på KK-stiftelsen, vi finansierar forskning, utbildning på avancerad nivå under förutsättning på universitet och högskolor under förutsättning att näringslivet medverkar med tid och resurser som är värt lika mycket som vi går in med. Det är ett helt annat krav, men då får de ju tillgång till forskning också, företagen, det blir en kompetensutveckling och så vidare. Ja, absolut, det gör man. Och hur mycket varierar? Vissa stöd är väldigt lätta att få och vissa är väldigt svåra att få. Vinnovas forskningsanslag är liksom hög konkurrens om. Det är det som skapar svårigheter med utvärdering. Därför de här bolagen är ju väldigt speciella. De kan både vara bättre än det genomsnittliga bolaget för att de har liksom validerats av en extern aktör. De här är bra. De kan också vara liksom sämre därför att de behöver pengar akut. Det är därför det här tog 4 år att göra, för att det är så svårt att hitta en bra kontrollgrupp till de här bolagen. Men ja, det sker en sållning. Det är inga opportunister som får pengar så. Det är också en väldigt intressant diskussion som jag inte riktigt hunnit grotta ner mig i. Alltså vissa, om det finns några sektorer som inte får. Liksom. Men ja, det sker en sållning. Enklast svaret. Hallå. Fredrik Olofsson heter jag kommer från Tillväxtverket. Jag undrar om du kan nyansera lite grann vad det är som du har tittat på när det gäller företagsstöd från Tillväxtverket. För att vi brukar ibland titta på efterfrågesidan när det gäller företagsstöd och konstaterar att den är närmast oändlig. Det är svårt att mäta hur mycket som skulle behövas egentligen om man frågar företagarna. Och tittar man på utbudssidan så är det lite lättare. Där kan man ju på något sätt se hur mycket låneverksamhet har Almi. Det går ganska bra att definiera. Men när det gäller företagsstöd från Tillväxtverket, då finns det egentligen ganska små pengar som går direkt till företag. Och det regleras via nationella och europeiska stödordningar då, förordningar. Och därför så undrar jag bara, kan du nyansera lite grann, vad har du tittat på när det gäller företagsstöd från Tillväxtverket? Kanske också Energimyndigheten, för jag är lite sämre på vad de egentligen har för verktyg. Absolut. För att bara svara på efterfrågan. Ja, efterfrågan på pengar är ju såklart oändlig. All efterfrågan är oändlig. Om du frågar mig om jag vill ha högre lön så skulle jag givetvis svara ja. Det är liksom att företag vill ha lägre kapitalkostnader är helt självklart. Det vill vi ju alla. Jag vill ju ha lägre priser på alla varor och tjänster jag konsumerar.
det innebär ju att marknadens uppgift är ju att rationera. Eller förlåt, vad heter det på svenska? Ration. Ransonera, tack. Det är ju hela funktionen med pris. Att vi har bara en begränsad mängd av resurser, så att vi måste liksom skära ganska hårt. Jag skulle jättegärna vilja bo i en större lägenhet, men jag har inte råd. Så det är ju liksom på efterfrågesidan. Den är ju självklart oändlig. När vi tittar på utkomstvariabler på stöd, så tittade vi på investeringar som gick upp på kort sikt men inte på lång sikt. Produktivitet på arbetskraften, både förädlingsvärdet och det som man kallar för total faktorproduktivitet när vi tittar på insatsvaror och sånt där. Vi tittade på omsättning och vi tittade på vinst. Och i alla fall så såg vi den här liksom, kortsiktiga uppgången men inte nedsiktiga. Så det är liksom de utfallsvariabler som vi tittade på. Det går att, jag kan visa senare exakt hur. Hade vi någon till fråga? Hej. Isabella de Feudis, jag är vd på Swedish Private Equity and Venture Capital Association. Föreningen för riskkapitalfonder. Det var bara en kommentar på studien rörande Almi Invest och Johan Halvarssons studie. Daniel Halvarssons studie. Så vitt jag minns så var det väl så att Daniel kom fram till att de privata aktörerna investerar ju mindre pengar per gång i bolaget, och man tillför inte bara kapital utan man tillför även kompetens. Och det andra är att privata riskkapitalbolag, det är inte så att de försvinner när bolagen går dåligt. Det är snarare tvärtom. De som investerar minoritetsandelar går ju in i tillväxtbolag med negativa kassaflöden. Och så ligger de kvar väldigt länge så att de här bolagen kan stå på egna ben. Och sen kan det även vara mogna bolag som går dåligt och behöver pengar, både kapital och kompetens för att ställa om sig, exempelvis inför digitalisering. Så det var mer en reflektion utifrån den studien, som för övrigt är väldigt bra också. Jag ska inte ta varken cred eller kommentera på andras forskning riktigt. Det är inte jag som har gjort det. Det var mest bara liksom en snabb reflektion. En väldigt intressant fråga är just det här med tillförelse av kompetens när liksom du får investeringar. Det gäller ju all form av investeringar. En klok banktjänsteman som kan tillföra kompetens till när du får ditt lån och så vidare. Det är en jätteintressant fråga. Problemet är att det är svårt att mäta kunskapsöverförelse. Så att det. Ja, perfekt. Då tackar vi Anders med en applåd. Och så ska vi välkomna upp vår panel. Du kan sätta dig ner och sen så kommer vi kalla upp dig till nästa frågestund också. Ja, då välkomnar vi upp Günther Mårdner som är vd på Företagarna. Vi välkomnar upp Carolina Vugglas som är vice vd på Svenskt Näringsliv, och Roger Svensson från IFN. Som är precis. Och jag ber er att använda mikrofonen, och upplägget här är att ni var för sig får 3 minuter för en första kommentar, och sen kommer vi gå över till ett samtal allihopa. Du kan börja. Ja, några korta kommentarer från utifrån företagarperspektivet. Det viktigaste man kan göra när det kommer till stöd, det är naturligtvis att skapa de bästa tänkbara förutsättningarna för företagande. Och då handlar det om att bereda ett näringsklimat som är i toppskikt. Då har du gett det absolut bästa stödet. Sen är det klart att det alltid finns tillfällen då det privata inte kommer att lösa en utveckling som vi vill se hända. Och där finns det särskild anledning att fokusera på just olika typer av insatser, både på statlig och på kommunal nivå. Men vi glömmer ofta när vi diskuterar just stöden att det börjar med hemmamarknaden, att skapa goda förutsättningar hemma vid. Det är det som skapar de absolut bästa stödet för företag. Om vi sen går vidare och tittar på en del av det som har presenterats i studien, så pratas det en hel del om kapitalmarknaden och hur effektiv den är.
Och den är effektiv om vi tittar i skolboken, men är extremt ineffektiv om vi ser till verkligheten. Särskilt när det kommer till de allra minsta företagen i Sverige. Den främsta förklaringen till ineffektiviteten, det är den extremt höga transaktionskostnad som finns av att bara träffa en företagare som är i behov av en kredit av en liten storlek. Ponera följande, en liten företagare som behöver 500 000 kronor i en kredit. Hur mycket tid måste den enskilda bankmannen eller den personen som har för avsikt att ge krediten ägna för att kunna få en bra uppfattning kring vilken riskprofil den här företagaren har, den affärsidé som de presenterar, innefattar? Det kommer naturligtvis vara en ganska omfattande process för att överhuvudtaget kunna fatta beslutet ja eller nej om det är intressant att gå vidare och ge krediten. Samtidigt så är kreditens storlek av en sån storlek att det knappt är värt att ägna energi åt den. Samtidigt så har situationen blivit ännu värre när räntan är så låg som den är. För ju lägre räntan blir, desto högre blir transaktionskostnaderna att ge en sån här liten kredit. Så att just när det gäller mindre krediter till små företag så skulle jag säga att marknaden fungerar inte alls effektivt i dagsläget. Pengar finns, det är inte kreditutbudet som är för litet. Det finns för mycket pengar, men matchningsfunktionen fungerar inte. Och ett typiskt bra stöd skulle kunna vara att genom till exempel Almi förbättra den matchningen som idag inte fungerar. Ska vi ta ett praktiskt exempel så skulle man kunna säga att så fort Almi har fattat beslut om att ge en kredit till ett enskilt bolag, ja då går man ut under en 2 veckors process och öppet redovisar det på en auktionsplattform där den privata marknaden kan köpa hela eller delar av den krediten som Almi annars kommer att ta. Genom att göra det så kan du som offentlig organisation i Almi i det här fallet säkerställa att du sänker transaktionskostnaden för de privata kreditgivarna som annars aldrig skulle tittat på det här. De skulle också kunna tänka sig att köpa hela kreditportföljer. Idag har Almi 7 miljarder i lån till företag i Sverige. Jag är säker på att det finns rätt många kreditköpare som skulle stå beredda att köpa en stock av 500 krediter. Vi vet att de har 96% återbetalningsförmåga overall i sin kreditportfölj. Och då är det klart att har du en genomsnittlig ränta som kanske uppgår till 6-6,5%, då är det en lysande investering för vilken investerare som helst. Men problemet är idag att Almi har aldrig sålt några krediter. Och samtidigt är rädslan hos Almi störst när det kommer till att man ska köra torrt. Att pengarna ska ta slut, vilket har hänt flera gånger under de senaste 10 åren. Samtidigt så har man inte nyttjat de möjligheter som finns att faktiskt skyffla över någonting som varit ett stöd till att bli en fungerande privat marknad. Så det får bli min inledning och sen så kan vi återkomma i olika sakfrågor framöver. Jag brukar hålla med Günther eller Göran. Eller? Nej. Jag heter Carolina Vugglens, jag är vice vd på Svenskt Näringsliv och min tidigare gärning var jag aktiechef på Skandia och jag har också varit chef för private equity under en period. Och jag håller med om allt du sa, att problemställningen är ju väldigt mycket. Vi kan gå tillbaka så här, att vi fungerar ganska bra när det gäller equity i Sverige, som ni har varit inne på den undersökningen. Alltså vill jag sälja en del av mitt uppstartade företag så finns det strukturer en bit upp. Almi finns längst ner och jag jobbar också ganska tydligt med att ta ner risken och bjuda in änglar så att man kommer in och får chans att investera. Du har säkert varit med där någon gång och tittat också, Peter. Men jag har varit med flera gånger och tittat och fått fram när man har minskat transaktionsrisken genom att göra en bra analys. Motsvarande finns inte fullt utbyggt ännu från Almis sida. Och vi har dessutom det oerhört komplicerat att Baselreglerna gör att bankerna inte längre kan låna ut i företag. Och vi ser enorma effekter i vårt medlemsnät av det. Vår medianmedlem har 7 anställda, även om vår snittmedlem har avsvärt många fler anställda, som att vi fylkar, även de stora företagen fylkas hos oss. Men om vi tittar i vårt nät av medlemmar så vill man ha blivit så stor så att man som median har 7 anställda. De har kommit en bit förbi det här entreprenöriella stadiet som vi pratar om. Om man är i triagen, om det nu vackra ordet var det, heter det, så har man bevisat sin överlevnad. Men det är ju här egentligen de stora vinsterna för nationen kommer, när man börjar komma in mot expansion, på äkta expansion.
då vill man låna pengar. Och får man, vi har många exempel på när man får en stor order när man inte vågar ta den för man har inget rörelsekapital. Man har redan belånat sin villa fullt ut. För det är den som i allmänhet är finansieringen för rörelsekapital för företag. Så i Sverige har ju både problemet att man har svårt att spara ihop egen pekuniär insats. Än så länge det blir mycket bättre på senare år. Vi har, och vi har väldigt svårt för finansiering. Men det ju, gäller ju alla som omfattas av Baselreglerna egentligen. Att banksystemet håller på att checka ur. Men det är jätteangeläget med den här rapporten som du har gjort. Och den fångar upp väldigt stora delar av precis den problemställning som är. Och vi är djupt oroade här faktiskt för hur det ska gå. Günthers förslag skriver jag under på i varenda dag i veckan. Att Almi gör ett bra jobb när det gäller att bygga basen för att ta ner transaktionskostnaden som du uttryckte det. Men alltså göra en rimlig analys på så sätt ta ner risken. Kan man då paketera? Och vi hörde båda en större bank som faktiskt rakt ut erbjöds att göra ett sånt köp av delportföljer. Och jag tror att även försäkringsindustrin, rimlig paketering av portföljer av mindre företag skulle kunna ta emot det också. Så det borde kunna gå att lösa om vi nu går på lösningen. Men allting handlar ju om risk, perceptionen av risk, kostnaden för att ta risk så att säga. Och hur regelverken faktiskt i dagsläget höjer både perception och faktiskt risk för många investerare. Därmed är jag klar. Roger Svensson i IFN. En mycket trevlig avhandling som Anders har skrivit. Han tar sig an den mycket svåra uppgiften att utvärdera olika former av offentliga stöd. Det är inte ofta detta görs. Myndigheterna vill inte själva bli utvärderade. Regeringen bryr sig inte om att utvärdera, utan det är mycket lättare att starta ett nytt program istället för att utvärdera och revidera redan existerande program som kanske inte fungerar. Och det är ju naturligtvis svårt att få ta på data, för vad jag har förstått så jämför du för alltså företag som har fått stöd med företag som inte har fått stöd med den här DIF-metoden. Men bland de här företag som inte fått stöd, det finns ju både sådana som har sökt men inte fått, men det finns det också sådana som inte har sökt överhuvudtaget, och de kan du inte se skillnad på här, va? Men mycket, mycket bra försök tycker jag, va? Jag tycker också att det är mycket trevligt att titta på de här rent seekers, och så här, det finns ju ett otal olika myndigheter som ger olika former av stöd, att det finns företag som specialiserar sig på det här, va? Helst så skulle jag ha sett att du dök in på exakt på de specifika stöden som syftar till att rätta till inkompletta kapitalmarknader, alltså Norrlandsfonden, Almis lån, Almi Invest och de här statliga venturekapital med företagen, va? Då hade man liksom tittat specifikt på en typ av stödform. Men jag har också kritik mot den här avhandlingen. Så vi kan få igång en diskussion här. För du buntar ihop många olika typer av stöd. Det är Tillväxtverket, det är Energimyndigheten, Vinnova med Almis lån så att säga. Och om man tittar på Almis lån, alltså de syftar ju till att överbygga de här problemen med inkompletta kapitalmarknader. Då är det helt okej att du tittar på målvariabler i de mottagande företagen så att säga, va? Jag saknar dock en viktig målvariabel där, och det är ju liksom i vilken grad de mottagande företagen kan få finansiering från tredje part. För ett av syftena med de här både statligt venturekapitallån, det är ju att växla upp finansiering, va? Den hade du inte med det, va? Tillväxtverket, det vet jag inte vilken typ, kanske Tillväxtverket vet bättre, men det är olika typer av regionalstöd, och det är möjligt att man kan titta på de direkta effekterna i företagen där, va? Men nu kommer vi till FoU-stöden. Och det är ju Vinnova och Energimyndigheten som ger dessa. Alltså, tanken med FoU-investeringen, det är ju att den samhälleliga avkastningen är betydligt högre än den privata. Skillnaden här, det är positiva externaliteter. Spillover-effekter. Och det som motiverar, alltså om på en fri marknad så skulle företagen bara ta hänsyn till den privata avkastningen och det skulle bli för lite FoU-investeringar. Tanken med att staten går in och finansierar FoU både på universiteten och i företagen, det är att komma åt de här spillover-effekterna. Det är de som är målvariabeln. Så att säga. Det är de som motiverar att man ger stöd överhuvudtaget. Och det är de som ska mätas. Alltså skillnaden mellan samhälleliga avkastningar och den privata avkastningen, det är de vi ska räkna in i oss på för att se om FoU-stöden är effektiva. Du har mätt den privata avkastningen här. Så jag menar på att vi kan inte säga någonting huruvida stöden från Vinnova och Energimyndigheten är effektiva.
Till exempel Energimyndigheten syftar ju till att ge mer miljövänliga energimetoder. Spillover-effekten kan komma bland andra företag i branschen, i andra komplementära branscher. Eller spillover-effekten kan ta sig uttryck i en bättre miljö. Och som sagt, den typen av effekter har du inte mätt här överhuvudtaget. Och jag är medveten om att det är jättesvårt att mäta detta. Så att säga. Men du har liksom redan från början tagit de variablerna som är lätta att mäta. Ja. Det är en elegant teoretisk bild kan man säga. Men vad jag försökte lyfta det var det lite grann att den samhälleliga kroppen har själva skapat hinder som gör att den offentliga sidan måste kompensera. Alltså man är inte ens bara i spillover-effekten, utan vi har i regelstrukturen skapat ett så stort hinder så att vi måste gå ut och släcka ut hindret genom statliga subsidier. Och det kan inte den privata sidan göra på samma sätt, så att säga. Är du med mig? Nej, men om man inte kan få finansiering för att man har regelmässigt, ett regelverksskäl, brutit ner infrastrukturen, det vill säga banksystemet, då behöver man kliva fram. För egentligen är det ju banksystemet, försäkringsinvesterare, Isabellas medlemmar etc. Som ska vara här. Försäkringsindustrin förstås. Men där är man inte, och då behöver man kompensera för det genom att tillgängliggöra medel i en marknad som annars skulle finnas. Jag är helt med på att man ska ha FoU-stöd, så att säga, men det är inte de inkompletta kapitalmarknaden som är den bakomliggande orsaken till att staten finansierar FoU i näringslivet eller på universiteten. Det är de här spillover-effekterna man är ute efter. Ja. Men med den kommentaren i åtanke då, givet att vi inte ser så mycket goda effekter av företagsstöden, hur bör i er synpunkt näringslivspolitiken utformas eller näringspolitiken se ut? Och helst. Ja. Jag tycker ett, så ska man börja. Jag kan ta en sån här elak historia om en statssekreterare. Jag säger inte vilket parti under vilken tid, men som jag träffade när jag sa just hur många regelverk som näringslivet omfattades av och hur många personer man hade anställda som skulle kunna hantera det. Och då sa den här statssekreteraren: "Nej men Caroline, du vet, det är ju, men det behöver man inte bry sig så mycket om. Det är bara att man vill göra någon form av avtryck under den tid man sitter vid makten." Så. Och det är där har vi egentligen hela problemställningen. Så jag skulle vilja förorda statyer, medaljer. Lyfta upp på andra sätt än att skapa de 27 miljarderna som du visade upp från 2011 som vi inte kan mäta effekten av. Och det vet vi allihopa. Men jag tycker du gjorde föredömligt om Almi. För jag tror att, precis som Günther sa, så har det arbete man gör i Almi, det skulle kunna användas och få mycket sådana här spillover-effekter som du är inne på, men på ett annat sätt. Så man skulle få fart på infrastrukturen, en större infrastruktur genom den statliga insats man gör. För man är, jag fortsätter en aning till, när man är sån som jag var tidigare när jag var chef för private equity, då den nedersta delen är den vi talar om egentligen, där tidsinsatsen för att få grepp om vad de här människorna kan och vad de kan leverera och hur risken är, den är så stor så det går aldrig att räkna hem att du gör den insatsen. Det gör inte för några investerare, men Almi kan ta ner den risken genom att göra genomlysningen och bjuda in både änglar och andra och på så sätt få fram den bas som krävs för att man ska kunna bli så stor som man kommer in i Isabellas medlemmars målområde faktiskt. Och då. Eller alternativt får finansiering från bankerna och får behålla 100% av sitt eget aktiekapital själv. Inte. Ja, vi får börja med att ställa oss frågan, varför vill vi ägna kraft åt näringslivet? Varför vill vi skapa bättre förutsättningar? Jo, för att varje skattekrona måste först skapas innan den kan fördelas. Och då behöver vi en seriös tanke kring vad kan vi göra för att skapa fler skattekronor? Och börjar man då med att fundera över vilka möjliga insatser kan man göra? Antingen kan man vara passiv och som vi har fått höra här, vänta på att ansökningar ska trilla in utifrån kriterier som man ställer upp. Men då tror jag att man får en viss typ av företagare som kommer att söka den här typen av stöden. En annan typ av företagare hade du fått om man fick ett uppdrag att aktivt söka upp de bolagen som har den största potentialen i samhället att skapa fler skattekronor genom att skapa fler jobb eller göra smarta investeringar, stärka sitt erbjudande så att vi därmed kan öka deras omsättning, deras vinst och därmed också kunna bygga det här samhället.
Men det där är lite provokativt att säga. Ska offentligheten ägna sig åt att försöka identifiera de här högpotentialföretagen? Och tar inte marknaden effektivt hand om de här själva? Min uppfattning är att nej, det gör man inte. Marknaden upptäcker inte alla de fantastiska bolag som finns där ute. Och många gånger så begränsar sig entreprenören själv vid sin egna privata förutsättningar. Att växa med sitt bolag innebär också en väldigt stor privat risk. Många gånger så kanske man backar tillbaka för att på så sätt få ett lugnare och tryggare liv. Men det är inte att optimera för samhället att låta den här entreprenören göra det. Vi vill att de ska gå ut och ta riskerna, offra sin privata ekonomi och offra en del av sin renommé för att kunna växa. Så jag skulle gärna vilja se fler aktörer som jobbar med just uppsökande verksamhet. Det kommer inte innebära att de kommer att behöva offentligt stöd, men de behöver offentlig coachning i någon mening. För många av företagen kommer att utan problem kunna få nya krediter från banken. De kommer kunna få affärsänglar eller riskkapitalister att bli intresserade av bolaget så fort de kommer upp på radarn överhuvudtaget. Jag möter ständigt mängder av entreprenörer som inte har nått sin fulla potential och inte har en ambition om att göra det heller. De skulle behöva en kick i baken och en offentlighet som hjälpte till och gav stöd i form av coachning. Hur ska vi ta det här bolaget vidare mot mer värdetillväxt och därmed också skapandet av fler skattekronor? Delvis ett sånt här uppdrag har ju faktiskt Almi fått. Har vi någon från Almi här idag? Ja. För Almi har ju fått ett sånt här uppdrag och börjat tolka det. Så nya strategin tycker jag är rätt. Att inte sitta och vara en passiv ådermottagare utan att aktivt börja söka upp bolagen med den största potentialen. Och där borde fler tänka på det sättet. Fråga? Tack. Ja, man behöver omforma den här näringspolitiken. Sverige har ju en väldigt lång tradition om att ge direkta stöd, selektiva stöd. Där det sitter tjänstemän på olika myndigheter och väljer ut vem som ska få finansiering. Det både gäller bidrag, lån eller venturekapital. Och både när det gäller FoU-stöd och stöd som syftar till att komma till rätta med inkompletta kapitalmarknader. Problemet med det här, du har tagit upp några av de här problemen. Det snedvrider konkurrensen. Det leder till anställningsexperter. Och dessutom så är det väldigt svårt att välja rätt. Mitt förslag liksom är att man drar ner på de här selektiva programmen och istället med att man skapar fler indirekta program. Alltså man har ett underifrån perspektiv där man ger olika former av skatteincitament. Så man slipper den här administrationen så att man ger incitament för aktörerna själva att fixa det här med finansiering och starta företag. Exempel då, FoU-stödet som nästan alltid varit selektivt i Sverige. Nu införde man ju ett indirekt skatteincitament från 2014-15 som inte är utvärderat ännu, där man kunde få avdrag på sociala kostnader för FoU-investeringar. Nu har ju det också vissa nackdelar så att säga. Att man finansierar sånt som företag skulle gjort i alla fall till exempel. Och att företagen kan omklassificera kostnaderna. Men när det gäller den övriga, alltså det här med inkompletta kapitalmarknader, så ska man liksom stimulera folk att starta företag, göra det lättare att anställa och kicka folk, behålla nyckelpersonal, förbättra beskattningsmetoden för småföretag och framförallt underlätta finansiering. Va? I England har man ett system där man, nu har vi investeraravdraget i Sverige som är ganska begränsat. Va? Men i England kan man dra av investeringar som man gör i onoterade bolag mot inkomstskatten som man har från tjänst. Så att säga, va? I Sverige är det ju nämligen så att man gynnar investering, att spekulera på börsen genom det här investeringssparkontot. Man kan få nästan 0% skatt om man köper andelar i fonder eller bolag som är noterade på börsen. Va? Men det gäller ju inte om man investerar i onoterade bolag. Va? Så generellt sett så liksom att man har ett underifrån perspektiv där man ger incitament för både privatpersoner att starta företag och sköta det här med finansieringen själva istället för att staten ska lägga ner mycket administrativa kostnader på att dela ut en massa bidrag. Jättebra. Ni borde applådera här egentligen allihopa. Jag vill verkligen göra det. Ja. Nej, men precis det. Man tänker igen de här 27 miljarderna. När jag läste måste ha varit nationalekonomin för väldigt länge sedan. Då pratade man om negativa multiplikatoreffekter när man fick in saker i den statliga kroppen så att säga. Om man då tänker oss att vi skulle få de 27 miljarder i avdrag, det är en dryg 0,5% av BNP. Det är en väldigt stor peng som man skulle kunna ha som helt utrymme och se om effektiviteten skulle öka
i den användningen. Så jag hade faktiskt skrivit för just, jag är inne väldigt mycket på, som ni hör, i hela tanken på att ta ner risken. Och då hade vi först ta ner risken för investeraren, men då har vi risken för vilka är egentligen som driver de här små bolagen vi talar om, eller som stöder dem. Det är fools, friends and family, brukar man ju prata om, de tre F:en. Och för att de, den här friends och att fools inte ska vara fools utan kloka personer istället, då behöver man ju ta ner risken i den gruppen, och då är ju en avdragsrätt, och man kan mycket väl planka den som du tog upp från UK, som är alldeles utmärkt väl formulerad. Vill du också kommentera, Greta? Och om man då behöver jag ska formulera så här. Ett av skälen till att företagsstöden finns är ju att man har ett grundläggande antagande om att kapitalmarknaden inte fungerar. Ni som ändå har kontakt med företag och studerar företag, upplever ni att det är korrekt att den här marknaden fungerar dåligt? Det är väl egentligen min fråga. Svaret är ja. Och det har med informationsasymmetrierna att göra. Och vi skulle kunna, om vi börjar leta efter lösningar, tänka att man skulle som företagare kunna betala för en kreditutvärderingsprocess där bankerna själva hade ställt upp vilka krav kommer vi att ställa på form och innehåll för att på så sätt underlätta tiden när man väl kommer in och sätter sig hos en banktjänsteman och ska göra bedömningen. Så finns ett underlag som företagaren själv har finansierat, där bankerna själv har tillsatt det organet. Tänk UC, där gör man ju redan det idag, men UC tar inte det personliga mötet och bedömer den mänskliga risken. Skulle man utöka det och även ha bankerna som intressenter och ägare bakom en sån business, så skulle det kunna underlätta de här problemen som finns när det gäller tidskostnader för att bedöma en enskild företagare och dennes idé. Utmaningen med det här, det är ju att bankerna skapar i sådana fall en verksamhet som kommer göra att de lättare blir konkurrensutsatta. Alla banker kommer hävda att det är vår unika kreditbedömningsprocess som är hjärtat i vår verksamhet. Men ärligt talat, alla är utbildade på samma lärosäten, alla använder samma system, alla gör samma typer av bedömningar och allting är i princip digitaliserat upp till en viss gräns. Sen finns det en kreditkommitté när man träder utanför de här systemen som får fatta beslut om avvikelser. Och dit vill man inte hamna, i vart fall inte för ofta. Så att det finns en logik här att bankerna motarbetar och inte vill se en sån här utveckling. Men jag tror att många företagare skulle stå beredda att betala många tusen kronor för att kunna få den här bedömningen. För att plötsligt sen kunna konkurrensutsätta fyra banker och kunna få snabbare handläggningstider på krediter när man väl behöver dem. Du berör ju egentligen regelverksbegränsningen. För inom Basel-regelverket så får det här inte ens plats faktiskt. Utan det är, och någonstans, jag är en optimistisk människa och tror inte alls på det här att allting är generika. Utan det finns oerhört kloka individer som lyckas. Och vad man hoppas på särskilt i det här sammanhanget är ju att fintech ska växa fram tillräckligt snabbt. Och vi ser ju ett antal kroppar som faktiskt håller på att växa fram. Där man gör den här bulkifieringen utav komplex materia utav småföretag som behöver lån. Alltså, men det tar ju fruktansvärt mycket längre tid än vad man har kunnat förvänta sig att det skulle göra. Och det är för att antagligen för att räntan är så låg och riskpremien för att låna ut är ganska låg relativt arbetsinsats även i de här sammanhangen. Så vi har inte kommit dit vi behöver. Så vi kommer under överskådlig tid leva en underfinansierad företagssektor. Det är så om man tänker lån. Jag tror att riskkapitalsidan, det vill säga när du köper equity, den fungerar fruktansvärt mycket bättre. Men även den behöver hjälp i tidiga skeden, alltså när man är i det innovativa. Så jag tror att en klok politik under överbyggnaden måste alltså hjälpa till att lösa kapitalmarknaden, dens skapade dysfunktion. För den är regelskapad när man är... Syftet att staterna inte vill bära risken för banksystemet, så har man eliminerat för bankerna att låna ut till företag. Och på det sättet har vi skjutit oss själva i foten för ganska lång tid. För det tar ner tillväxten i hela västvärlden det här. Är ni med mig i vad jag sa där? För det, den där är oerhört allvarlig. Och sen kan man säga att man gör konstgjord andning med lite almisatsningar. Men egentligen behövs det ju mycket större bitar.
Får jag fortsätta en sekund till på det? En kort sekund. Ja, för det här, den individuella risken att skapa företag. I Sverige har vi ju någonting ganska jobbigt. Att vi har färre entreprenörer än motsvarande nationer i Sverige. Och det är ju, den måste man ju också kika på. Det är ju nästa avhandling. Då fler människor doktorerar flera gånger. Tack. Om det behövs, om det är inkompletta kapitalmarknader. Ja, på vissa, inom vissa segment. Och här håller jag helt med Günther här. Alltså det finns ju en fast kostnad för finansiären, oavsett om det är venture capital eller lån, att utvärdera ett projekt. Så att säga. Och då kommer man att nobba de här små projekten, speciellt om de är tidiga och riskfyllda. Så här har staten en viktig roll att fylla. Om vi tar som exempel venture capitalmarknaden som vi inte behandlat i din avhandling här. Det fanns ju tidigare 4 stycken aktörer, Almi Invest, Industrifonden, Inlandsinnovation och Fouriertransform. Utav de här så var det bara en fond som gick in tidigt. Det var Almi Invest. Men där hade man en väldigt fiffig regel. Man hade ett tak på 1 miljon euro som man fick gå in i, inklusive följdinvesteringar, per bolag. Så man kunde inte gå in i de sena faserna. Medan de andra 3 aktörerna ofta har valt sena faser och mindre riskfyllda projekt för de inte vill visa att de gjorde några förluster. Så absolut, alltså, och att ska man ha sådana selektiva åtgärder både när det är venture capital och lån, då ska de in i tidiga faser. Så att säga. Och speciellt med Almis innovationslån är väldigt intressanta också. Mm. Jag tänker att vi går vidare och till Anders egentligen sista fråga som han ställer i sina slutsatser. Hur får vi politiken att motivera sina åtgärder bättre? Vad kan vi gör som aktörer för att det ska få till vettiga reformer i det här området? Har vi någon som är hågad att börja? Ser du den staty som jag pratade om? Ja. Bra. Nej, men jag tror från hela näringslivets sida, när vi ställer krav på reformer för att stärka näringsklimatet så måste det ske med en stor portion av pragmatism, och vi måste vara orienterade utifrån en verklighet som även politiken lever i. Vi har en tendens att ibland gnälla och svära över för mycket och kanske ställa för långtgående krav så att man till slut bara som politiker stänger av öronen. Utan jag tror på att ta de små stegen, att vi gemensamt kan ha en bild om hur ett framtida samhälle ska gestalta sig rent näringspolitiskt. Men sen måste man jobba i det dagliga och prata om de små förändringarna som måste till. Och också nu, givet det parlamentariska läge som vi har, undersöka var kan vi finna majoriteter för att flytta fram positionerna inom ett antal områden, men göra det på ett sätt så att det finns en politisk realiserbarhet. Annars så kommer vi inte kunna få några förändringar alls, utan vi kommer få politiker som stänger av öronen och lyssnar istället på intressenter som är bättre på att paketera ett samhällsproblem, förmedla vad man behöver göra åt det och därmed också kunna få till stånd reformer. Jag tänker fortsätta lite grann på det spår jag har varit här, och då det som jag skickade över till Anders till nästa disputation då, det är hur tar man ner risken även i fraktörerna. Men då, om man tänker, jag håller väldigt mycket med dig Günther, att man kan inte bara stå och skrika, utan man måste komma fram med konkreta reformförslag egentligen i ett läge när politiken är lite hämmad, eller man ska säga, utav det parlamentariska läget. Och vi gör ju också har gjort under några år en reformagenda med konkreta förslag. Men en sak som redan sker i vår närhet och som jag tycker är väldigt viktigt i det här fallet för att både ta ner risken för långivare och entreprenör, det är ju att ta in REFIT i Sverige, alltså REFIT och Better Regulation från EU. Att en sak som vi överhuvudtaget inte mäter i Sverige, det är regelkostnader. När den faller ut i olika sammanhang, vad kostar den både i administrativ i företagen, i administration i mottagaren, och hur påverkar den investeringsutrymme och vilja att investera? Den är nästan det viktigaste. För att jag tror vi håller alla på att fundera på varför, nu är jag inne på en helt annan sak och gör en riktigt, svarar inte på rätt fråga. Vi funderar jättemycket över varför går produktiviteten ner, och då kan man säga att man inte får finansiering i en delmängd säkert att produktiviteten faller. Men vi har en kostnadspost och en post av arbete som man överhuvudtaget inte mäter, och det är regelefterlevnadskostnaden. Det vill säga när man har slutat göra en nyttokalkyl på när man inför nya saker. Här kommer i synnerhet långivningen in, som ju är väldigt skadad just nu.
Hur man ska få politiker att motivera sina åtgärder bättre. Ja, för det första då så tycker jag att de ska utvärdera programmen och revidera dem istället för att inrätta nya program. Och återkom till det exempel med statliga riskkapital. För några år sedan hade de 10 miljarder. Och det var mindre än 50%, jag tror det var ungefär 45% som var investerat. Ändå kom man fram till att det behövdes mer pengar. Så man startade nya fonder på 2,5 miljarder som sjösattes nu för här om året. Och alltså, politiker de måste identifiera vad det finns för marknadsmisslyckanden och koppla de här åtgärderna till de här misslyckandena. Och vad är det man vill uppnå med stöden, så att säga, va? Så det behövs absolut inte mer pengar, så att säga, till i näringslivsstöd. Alltså. Ja, och med det så ska vi gå över till frågor från publiken. Och då tackar vi också de som har kollat på inspelningen av det här. Vilket gör det lättare med mikrofoner. Tack! Thank you.